Vi fattar väl, om ni är 20 personer som säljer 20 paket vardera så tjänar ni 21 000 kronor. Fel! Vadå fel? 22 000! Okej, 22 000 riksdaler, ännu bättre! In på hemsidan, anmäl er, nu kör vi! Riksdalen, vad är det för något? MSQ! Ja, är väl! Ja, gå på dig! Kom igen, gå! Ja! Kom igen nu, filma nu! Jag ska äta som en ko, en riktig ko för nödningen! Nej, sådana! Så låter en ko för nödningen! 7 år gammal var jag. Satt bänkad framför tvn. Allt jag kunde höra var de djupa andetagen från de vuxna. Helt tyst var det, även på gårdarna runt omkring. Sen hörde man det. Han tar den! Han tar den! Han är fan med kung! Där och då fick jag en ny idol. Thomas Ravelli. Men idag ska vi tillbaka till VM 94. Vi straffar igen. Men idag är det inte Thomas som tar den avgörande straffen. Idag är det jag. Ja. Så jag vill utmana dig idag, Thomas. Okej, hur många straffar då? 5 straffar var. Sten. 6. Jag vann. Ah. Då får du stå. Okej. Okay. Nej, så dålig! Marcus! Utanför mig! Jag kan inte skjuta utanför! Nej, jag har inte! Yes! Här är talat! Vad gott han sa! Nej! Ja, Jag sköt jag utanför. Så jag tog jag aldrig någon egentligen. Nej, det var inte. Jag vann på fusk. I nästa avsnitt så åker vi hem till Thomas Ravelli. Tröjan är faktiskt ganska intressant. Det är den sista tröjan jag hade när jag spelade i Göteborg. Ser ni? Ja, det är med. De är med. Så den här måste ju vara mer värd. Kan ni fatta att jag håller bronsmedaljen i VM i min hand alltså? Ja, och handskarna här.